Testa. Kan du se på en display? Nej. Filtar svävar över skogen. Som aska glöder ljuset genom dessa filtar. Barnen väntar i trappuppgångar. I marsmörkret. Slasket på garageuppfarten. Någonting hopplöst hoppfullt kommer den här vägen. Tänna gick aldrig igenom. Hon är här. I dalen. Jag slocknar. Jag vaknar. Men dessa remmar i händerna. Jag håller min handled för att inte blåsa genom fönstret. Barnen på väg till fotbollsplanen har hämtat upp varandra. Samlat sig individuellt i tropp. I grupper. Is ligger över gräset. Det är en is som glöder. De visar varandra sina armbågar och sitt ansvar. Ligger älg och lejon, fjäril, tiggare och gud. Orden äger. Har betydelse. Som stenarna i floden. Som skräp. Och skalp. Och skapelse. Akuta rester. Av en framtid. Alldeles strax. Härfenor, bly och kapsyler. Runt deras fötter. Gå ut i detta. Detta viktiga vatten. Jag gick in i en vägg, kom ut på samma sida. Jag rutschade över en uppspänd duk, som ett vaxat segel var den duken. Jag landade vid dina fötter. Jag grät. Vi var båda väldigt trötta, men av olika anledningar. Vi stöttade oss fram. Vi hörde ljuden i lopar runt åsen. Barnen skrek och slogs. Mopeder körde över stenar och kvistar. Och kvistar. Och kvistar. Skalade kablar och plundrad skugga. Dina ögonlock i dörren. Inte öppna som världen. Inte tända om du vill.